Gud bor i himlen, säger somliga. Hallå. Överallt i naturen, säger andra. Några påstår, i varje medmänniska möter vi Kristus. Ah. Betyder det att Gud är lite överallt? Ja, så skulle man kunna säga. Men det finns en plats där han är alldeles säkert. I eukaristin, i brödet och vinet. Vid varje mässa påminns vi om det som hände för 2000 år sedan. Under den sista måltiden som Jesus åt med sina vänner. Han delade ut brödet och vinet och sa, detta är min kropp, mitt blod. Jesus är verkligen där. Brödet och vinet har förvandlats till Jesu kropp och blod. Som död. Hans offer död. Och uppstånden. Vi firar hans seger över döden. Och vi säger tack. För vi får ta emot detta nya liv. När vi äter brödet och dricker vinet, då tar vi emot Kristus. Därför säger prästen ibland, ta emot det ni är och bli det som ni tar emot. Kristi kropp. Därför är eukaristin något heligt. Inte bara under mässan. Konsekrerade hostior förblir Kristi kropp även efter mässans slut. Därför förvaras det på en särskild plats. Ett vackert skåp vid altaret, tabernaklet. Här är hostierna säkra. Alldeles intill brinner alltid ett litet ljus, både dag och natt. Ljuset visar, Jesus Kristus är där. Ibland visas hostian också i en monstrans. Monstransen visar Kristi kropp i en strålglans. Så visar vi, detta är viktigt för oss. I en stilla tillbedjan, eller vid en procession, möter vi Gud själv i den heliga måltiden. En gemenskap över alla gränser.